Jaha, fotbolls-VM, Brasilien mot Belgien på en indisk sportkanal. Fascinerar hur många engelska uttryck de använder fast de pratar på hindi. Hur är det ute då så här dags, strax före midnatt? Ja, inget drag. Men de har bra öppettider. Snabbmatsstället mitt emot öppet. Fast klockan är 12 på natten snart. Ja, vad säger du om matchen då? Det står och väger även nu då. Första målet gjordes som en brasilianare, så är det ju ändå belgisk ledning. Men jag tror inte vi har sett sista målet än. Okej. Okay. Nu kan du vinka till publiken också. Hej publiken. Yeah.